Jag gjorde så. Nej, du såg. Inte jag på dig. Jag har 40 stopp på dig. Jag har inte fått dem. Jag har inte fått dem. Jag har 40 stopp på dig. Nej, du har fått dem. Mamma ska inte få dem. Jo, jag har på dig. Kom in den. 20. Kom in den. Jag har inte fått dem. Du tog bort för... Ja, jag har gjort det efter. Ja, och ser jag 2. 20. Ser jag 2. 20. Ja, och sen. Och sen. Sen så har jag 40. Bagen bråkar om mord och juice. Jag ska göra något. Va? Ska jag göra något? Det är hårt av honom. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131